Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på New Waves Q4-rapport för 2023. New Wave säljer framförallt kläder inom sport och fritid men även arbetskläder till olika företag och till olika evenemang. Man har även en liten del som riktar in sig mot gåvor och heminredning. Bolaget har ungefär 24 000 ägare på Avanzas plattform, värderas till ungefär 14 miljarder och största ägare är vd:n Torsten Jansson med 34% utav kapitalet och 82% utav rösterna. New Wave delas upp i 3 olika segment: företag, sport och fritid samt gåvor och heminredning, och det är främst företag och sport och fritid som är de 2 huvudbenen man står på här. Gåvor och heminredning är en ganska liten del, stod för bara 11% utav omsättningen här i senaste kvartalet. Företag stod för 50% ungefär och sport och fritid för ungefär 40% utav omsättningen. Segment företag säljer mot, just företag som kanske har någon butik eller ute på någon mässa någonstans som man ska visa upp sig, och då behöver man ju likadana kläder med sin logo där för att visa upp sig. Men det är inte bara liksom enkla t-shirts eller pikétröjor som man kanske tänker på i första hand, utan här ingår även yrkeskläder till lite tuffare jobb också, alltså tuffare rent användningsmässigt och slitmässigt, till exempel då till byggarbetare och vägarbetare. Inom sport och fritid så säljer man kläder och även skor faktiskt till, dig och mig som ska ut och träna eller ut och röra på oss, eller den aktiva konsumenten som man kallar det för. Och här är ju Craft det absolut största och mest välkända märket. Skulle vara intressant att se hur stor del utav hela New Waves omsättning kommer från just Craft, men det vet vi inte i nuläget i alla fall. Sen säljer man även här mot idrottsföreningar, alltså ska till exempel ett innebandylag ha ett nytt matchställ så kan man vända sig hit och få hjälp och hitta ett i rätt färg och så vidare. Man har väl något sånt här mål med att man ska kunna erbjuda 98% utav sina varor till leverans inom 24 timmar. Det kräver ju såklart stora lager för att kunna efterleva den målsättningen, och det har man ju också här i New Wave som, just lagerhållningen brukar vara en het diskussion kring deras rapporter. Sen har vi gåvor och heminredning som lite elakt sagt kanske blir lite av en sidosyssla här, för att det hör ju inte riktigt ihop med de andra segmenten, de större segmenten. Ja, det finns väl någon liten synergi här mellan dem, men för det mesta så är det väl en liten egen hörna här. Det är väl kanske Kosta Boda och Orrefors är deras glastillverkning som man känner igen först och främst. Rapporten i siffror då, här ser vi omsättningen till höger, de svarta staplarna är för hela koncernen, och där ser vi att det är en liten minskning jämfört med Q4 2022, men det är ju också ett riktigt starkt kvartal. Hela 2022 var ju riktigt starkt, och om vi kollar på Q4 2023 så är deras näst starkaste kvartal bara slaget utav just Q4 2022 som då är jämförelsekvartalet, så att man minskar ju omsättningen 3% här. Men då ska vi också komma ihåg att konjunkturen har ju vänt ner lite här. Vi har ju en svagare konsument, och det är just på konsumentsidan som vi ser en försämring. För kollar vi på segmenten i företag så är det ju i princip oförändrad. Ja, tekniskt sett så är det väl typ 600 000 mindre i omsättning i Q4 här på företagssidan, men jag vill nog påstå att om man säljer för 1,3 miljarder så får man väl ändå säga en skillnad på 600 000 får anses vara i princip samma resultat. Utan det är ju på sport och fritid ser vi en minskning med ungefär 6%. Det är väl ner någon enstaka procent även på gåvor och heminredning, men det är ju främst företag och sport och fritid som man kollar på mest. Så här ser vi då fördelen med att sälja mot både företag och mot konsument. Går det ner dåligt så kan man kanske räddas upp lite grann utav den andra delen. Rörelseresultat och vinst, det ser vi här, och här har vi också en minskning jämfört med Q4 2022, men återigen, där pratar vi ett riktigt kanonkvartal. Alltså Q4 2023 här är väl det näst bästa kvartalet resultatmässigt i New Waves historia, bara slaget utav just Q4 2022 som vi jämför med här. Rörelseresultatet är ner 5%, vinsten visserligen ner nästan 18%. Men vi ser framförallt rörelsemarginalen håller i sig väldigt bra, visserligen ner pyttelite grann där från 19,4 till 19%, men det är fortfarande långt över de 15% som man satt upp som mål, och det har man gjort så pass länge nu att nu börjar man väl kunna tycka att det är nog kring den här nivån man ska ligga någonstans. Tidigare var ju rörelsemarginalen på ensiffriga tal. Det har väl funnits en viss skepsis till att man ska kunna hålla den här nya höga marginalen, men nu har man gjort det så pass länge så att det borde väl vara bevisat nu, kan man tycka. Man hamnar på 16,6% för hela året då på rörelsemarginalen. Och kan man hålla de här marginalerna fortsättningsvis så ska ju det här bolaget värderas upp. Det har ju varit kring P 10-11 det senaste året, ja till och med under 10 ibland här. Så kan man bara få in här bland investerarkollektivet att det här är de nya marginalerna som gäller, så bör ju det här kunna värderas upp en bra bit till. Det får vi se som sagt om det så blir fallet.
Som aktieägare själv så är ju såklart en del av investeringstesen man har är att det är alldeles för lågt värderat, men ja, vi får väl se vad som händer här framöver. Här ser vi då hur omsättningen sprids ut över världen och vi ser att USA, Sverige och Centraleuropa är de 3 stora blocken här, står för, ja, beroende på kvartal, någonstans kring 20-25% vardera utav omsättningen och resten då till resten av världen. Intressant är att det är inte bara Sverige som är stora här, utan USA är i princip lika stort som hela Sverige då omsättningsmässigt. Men med det sagt så är det ju väldigt mycket Europa, så lägger vi ihop USA plus övriga länder så får vi ungefär 30% utav omsättningen, och då kanske är något östeuropeiskt land med där i övriga länder, det är jag lite osäker på, men det är väldigt mycket i Europa som står för ungefär 70% av omsättningen i nuläget, så att det finns ju mycket plats att växa på även i andra regioner här för New Wave. Vidare till Torsten Janssons vd-ord och några urplock här ser vi, och han anmärker bland annat de höga marginalerna, skriver bland annat: trots en utmanande marknad lyckades vi bra även om vi fick se en nedgång i nettoomsättningen på 3%. Att vi levererar 518 miljoner i rörelseresultat är jag väldigt nöjd med, och även om det innebär en minskning i kvartalet med 28 miljoner så är det ändå det näst högsta kvartalresultatet i vår historia, och vår rörelsemarginal uppgick till 19%. Han skriver också här om detaljhandeln att det går svagare där, att som vi noterade att försäljningen till företagsdelen den är oförändrad, men mot konsumenter så har det gått tuffare. Skriver också att en annan orsak till att det går tuffare i detaljhandeln är att han skriver att man ska också komma ihåg att vi som leverantör till detaljhandelsföretaget drabbas på 2 sätt. Givetvis har vi påverkats av det allmänt tuffa läge som varit inom detaljhandeln med en minskad konsumentförsäljning, men den största påverkan hos oss kommer med all sannolikhet från att många av våra detaljhandelskunder har haft för stora egna lager och fokuserat på att sänka dem. Därmed har det varit mycket restriktiva med nya inköp. Så här får man väl helt enkelt vänta ut då tills de olika butikerna runt om i världen minskar på sina lager och kan börja köpa in i större volymer igen. Sen öppnar sig kanske för lite mer förvärv här också. Skriver ju att tack vare det starka kassaflödet lämnar vi 2023 bakom oss med en mycket stark balansräkning. Egna kapitalet uppgår nu till nästan 6,5 miljarder och soliditeten till strax över 60%, vilket är en ny rekordnivå. Det känns väldigt tryggt och ger oss stora möjligheter framåt. Man skriver ju också att man är i en bra position att ha tillväxt, dels organiskt men även via förvärv, och även kunna växa på nya geografiska marknader. Och med en stark finansiell ställning så ja, det är klart det underlättar att kunna göra förvärv. Man gjorde ett förvärv förra året utav Tenson för att komma in på friluftsmarknaden, så gjorde man ju även ett förvärv året innan det i Storbritannien för att komma in på den marknaden lite mer. Så vi får väl se här, man har väl en bra position i alla fall för att kunna göra fler förvärv här framöver, så får vi se om det blir något här under 2024 eller inte. Förslaget till utdelning ligger på 3 kronor och 50 öre, en höjning med 8% jämfört med förra året då det låg på 3 kronor och 25 öre. Det blir en ganska fin direktavkastning där på lite över 3% i dagens kurs. Lite övriga punkter där vi kan se att konsensus på Pinpoint Estimates ligger riktigt bra till för det här kvartalet hos New Wave. Väl bara några enstaka procent ifrån både på nettoomsättning och vinst per aktie har man faktiskt valt att ta in där istället för ebit. Så att ligger man bara någon procent eller 2 ifrån det faktiska resultatet får man väl ändå säga att man har prickat rätt. Man har också satt igång en översyn för nya finansiella mål. Man slår ju som sagt regelbundet rörelsemarginalsmålet där om 15%, så att det kanske är dags att skruva upp det lite grann här, att ha ett nytt, lite högre mål att nå upp till. Man har en kapitalmarknadsdag här 20 februari, bara om ett par veckor från rapportdagen. De andra målen man har är att under en konjunkturcykel ha tillväxt om 10-20%, varav hälften ska vara organisk. Sen har man även ett soliditetsmål om minst 30%. Där ligger man på 60% i nuläget, så att där är man långt över. Och tillväxten den fixar man väl om man kollar över en längre period. Så det ska bli intressant att se vilka nya mål man kan tänka sätta upp här framöver. Sen har vi det här omtalade lagret, och det är faktiskt en marginell ökning i varulagret mot jämförelsekvartalet. Det landar på 5,3 miljarder och var på 5,2 i förra Q4. Men det är faktiskt en minskning jämfört med Q3 där det låg på 5,8 miljarder, och Torsten nämnde ju där att det bedöms inte behöva ökas förrän till hösten här i lagret, så att det är väl kanske lite minskad aktivitet här med en svagare konsument som sagt, som gör att man kanske inte behöver lagra riktigt lika mycket här i närtid, men vi får se då till hösten om det blir lite mer goda tider och lagernivån skruvas upp igen. Kursutvecklingen är ju riktigt fin här, upp 355% sedan starten på 2019, och vi ser framförallt från coronadippen där så har det ju bara gått rakt uppåt, eller ja, inte helt rakt såklart, men det är också medräknat en riktigt fin rapportreaktion på just dagens rapport här, upp nästan 15% på den här rapporten vi har tittat på.
Kursen stänger på 109 kronor här på rapportdagen, inte så himla långt ändå från all time high på 126 kronor där justerat för splitten man gjorde. New Wave har ju gått riktigt bra här som sagt de senaste åren. Vi ser ju där på vinst per aktie där i det diagrammet där upp till vänster att det finns ett före och ett efter pandemin där när man påbörjade sin marginalresa som vi ser resultatet av här nu. Jag ska tillägga att New Wave är ett bolag jag har i min egen portfölj, faktiskt mitt näst största innehav som har växt på ganska bra, inte minst då tack vare den här rapportreaktionen upp nästan 15% som sagt. Är väl kanske så att man börjar tro på att de här marginalerna kommer att hålla på riktigt här framöver. Trots att man flaggar för att det kommer gå lite svagare här i närtid. Jag brukar väl egentligen försöka ha en ganska jämviktad portfölj, alltså att ha ungefär lika mycket investerat i samtliga bolag i portföljen, men har valt att aktivt ha lite mer i just New Wave som jag tror lite extra på, dels för den låga värderingen som jag haft här och dels för att jag tror att det kommer att växa på ganska bra även framöver. Det är väl då i ett sånt här fall där man hittar en låg värdering kombinerat med en fortsatt tro om att det kommer växa på ganska hyfsat i alla fall här framöver, som gör att man vågar gå in med lite mer kapital än vad man kanske gör i andra innehav. Så ja, jag är väl en fortsatt nöjd ägare här utav New Wave, inte minst efter den här rapporten, eller ja, efter rapportreaktionen ska jag väl säga då. Rapporten i sig var väl inte något jättemärkvärdigt så, och får väl kanske räkna med att de närmaste kvartalen här kanske inte är något superspännande de heller rent resultatmässigt. Sen får vi hoppas att det kanske tar fart igen då under senare delen av 2024. Det återstår bara att påpeka att detta bara är en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Tycker den där standardvarningen kan bli lite löjlig när man precis har suttit och pratat så varmt om ett bolag, men det är så viktigt ändå att faktiskt göra din egen analys, framförallt när du lyssnar på någon som mig som faktiskt äger bolaget och såklart vill att det ska gå så bra som möjligt. Man kan ju bli lite hemmablind då när man kollar på sina egna aktier och kanske ser på det lite för positivt eftersom man hoppas att det ska bli ett positivt utfall. Så att även om det är ett stort innehav i min egen portfölj så är det viktigt att du själv kollar att det är ett bolag som passar i just din egen portfölj innan du agerar. Och kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack så mycket för din tid och tack för att du har lyssnat eller tittat på Rappodden som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Men skulle nog rekommendera att man kollar på video när man tar del av den här podden för att få ett bättre kontext, för att det är en del diagram och lite text som jag inte läser ut ordagrant här som kan hjälpa en att få en bättre förståelse för bolaget. Men ja, ni får det så bra där ute så hörs vi i nästa rapport.